Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Sedana Medical är tillbaka, inte bara i bevakningen men också i portföljen. Jag lämnade ju bolaget för ett år sedan, redan i april då 2025. Och förklarade det utifrån framförallt Caesar-studien och hur caset med det förändrades. För den som vill ha en liten refresher på vad det handlade om så kommer här en snabb genomgång. Sedana handlar om intensivvård. Det här kommer ni kunna hänga med på. Nästan hälften av alla patienter som ligger på en intensivvårdsavdelning, de behöver hjälp med andningen och då har man en ventilator. Och då får man konstgjord andning i den här ventilatorn. Jag tror att covid så lärde vi oss väldigt mycket av det här tyvärr. Då behöver man också söva ner patienten och se till att den då är sederad, kallar man det för. Och traditionellt så har man gjort det här intravenöst. Du har in i armen med ett medel som gör att du kontrollerar den här nedsövdheten under ventilationen. Nu utmanar Sedana det här med sin teknik som då ska vara revolutionerande i att man använder inhalering istället. I Europa så säljer man redan under covid, innan man fick sin fas 3 godkänd, så var det kliniker i Tyskland bland annat som tog in det här på egen risk för att man tyckte att tekniken var så lovande och ersatte då intravenös propofol-sedering med den här tekniken. Så Sedaconda Study var sedermera den studie som gjorde att man fick ett fas 3-godkännande för att rulla ut det här på kliniker i hela Europa. Och den utrullningen då, den pikade givetvis under covid och sen gick den ner lite grann och sen har man penetrerat marknaden då under mer normala omständigheter och växt affären i Europa mot närmast positivt kassaflöde för Europadelen. Samtidigt som man bränner fortfarande pengar för att man har gjort då 2 studier i USA. För den amerikanska marknaden, där kan man både få mer betalt och den är betydligt större inom EVA. Och skulle man lyckas med ett vårdskifte där så är det ganska stora pengar. Men innan vi kommer till USA, för det är lite grann anledningen till att jag har återinvesterat, så hände ju någonting i Europa, i Frankrike. Så vi kommer till det. Caesar-studien, det var en studie i Frankrike som omfattade 30 intensivvårdsavdelningar och en docent som trodde på det här. Skillnaden var att man använde sevofluran istället för isofluran när man gjorde den här inhalationssederingen. Men det var faktiskt så att Sedana var högst engagerade i den här studien. Även om det inte var Sedanas egen studie, det var alltså en extern tredjepartsstudie, så stöttade man den med utbildning av personalen för sedering. Man använde hårdvaran, alltså inte själva medicinen, använde man då inte Sedanas, man använde närbesläktad. Vi ska titta på kemiska beteckningen på dem, titta där. Men skillnaden här då, det var att resultatet var förödande. För när man hade gjort den här studien, man var helt säkra på att det här skulle vara ett positivt utfall i den här studien. Men då visade det sig att om man jämför utfallet i studien med traditionell propofol då, intravenöst, så fick vi en överdödlighet på sevofluranet.
Och det här var ju inte vad någon hade hoppats på att vänta sig. Och vad hände? Aktien störtdök och marknaden förstod inte riktigt, vad är det här? Nu äventyras hela paradigmskiftet. Även om det inte var Sedanas egen studie, även om det inte var samma preparat som Sedana använder, så var Sedana högst involverade och de här två substanserna, finns vissa skillnader i dem, men det här väckte många frågetecken för överdödlighet gentemot befintlig metodik. Det var ju inte vad man behöver i en studie. Och det var ju det här jag gick igenom då i ett videoklipp när jag beskrev varför jag inte längre ville vara investerad i Sedana. Resultatet i CESAR-studien, paradigmskiftet, ser ut att bli svårare utifrån att man har det här studieresultatet med sig, även om det inte är det som godkännandet bygger på heller i USA. Isofluran gentemot sevofluran, är de väldigt lika eller helt olika? Här var ju en diskussion, en debatt kring det. När jag har efterforskat i det här så är de är väldigt likvärdiga, men de har också skillnader i den metaboliska effekten på kroppen, vilket också innebär att sevofluran måste du dosera mera än isofluran för att få samma effekt. Om du råkar överdosera så kan det föreligga då en större risk för individen. Och här tror jag att man har varit så försiktiga med att säga att man har överdoserat, för dels har man stått för utbildning i studien och dels så vill man inte hänga en sjuksköterska som har räddat liv varje dag. Så att här har man väl försökt att ducka den frågan om att säga att isofluranet är det som gäller, men isofluranet kräver också liksom mindre dos, mindre farligt för kroppen än vad sevofluranet är, så kanske var ett dåligt val helt enkelt. Sedanas roll i CESAR-studien, vi hade frågetecken som kvarstod då. Det har ju visat sig att Sedana har ju då off-label sålt det här sevofluranet, så de hade ju större roll än vad de faktiskt har erkänt, vilket de sedermera efteråt har inte förnekat överhuvudtaget, men heller inte gått ut med, och ingen har ju lyckats gräva fram det mer än några få av oss som har grävt djupt i det här. Och sen har vi den här patientgruppen med ARDS som den här studien riktade sig mot. Man kanske behöver göra en studie till, och det är ju någonting som både tar tid och kostar en massa pengar för att säkerställa att om man gör det med isofluran, vad får man då för utfall? Och sen har vi då mitt själva också alternativ avkastning. Hittar jag uppsida till mindre risk än just Sedana? Det var det jag berättade då. Så nu kommer vi då in på varför jag har omvärderat och varför jag går in i investeringen igen då. Ja, det första skälet till att jag återinvesterar, det är för att de kliniska resultaten i de amerikanska studierna var bra. Kanske inte så bra man verkligen hade hoppats på, därför att nu är man avviker inte från propofolen. Så de här dödskurvan, förlåt att jag uttrycker det så, men mellan isofluranet och propofolet i det här fallet då är likvärdig. Men man har andra resultat i den här studien som är väldigt positiva utifrån vårdkostnader. Så man minskar andelen opioider i jämförelse med propofol. Och det är också viktigt för hälsan hos patienten. Man har också sett snabbare uppvaknande efter sederingen. Vilket också är stor skillnad då ur ett vårdkostnadsperspektiv, men också ur ett hälsoperspektiv för patienten. Så man har kunnat påvisa fördelar i de här studieresultaten. Och i och med att man inte har en dödlighet som överträffar propofolet, så har vi ju inte en högre risk i den här användningen. Och det innebär också att FDA redan då har gett Sedana ett godkännande för vad man kallar Early Access Program. Och det är om man har patienter som är i en svår situation att de inte kan tillgodose sig andra metoder, så får man använda det här förutsatt att Sedana inte tar betalt. Och varför skulle man tillåta det om man inte har för avsikt att också godkänna, ge dem det här fas 3-godkännandet för att kunna realisera det här. Så att USA-lansering är högst troligt. Och när sker det här då? För det är ju nästa fråga då. Tidpunkten. Ja, det kommer ju dröja. Man har precis skickat in sin FDA-ansökan. Sen ska FDA komma tillbaka och säga inom 2 månader att man har mottagit den här och att den ser okej ut, så att den inte behöver kompletteras ytterligare. Och sen när de väl går in i sin godkännande process, då kan det ta upp till 10 månader från nu. Så vi pratar fortfarande att vi har en lång väg dit. Och varför går jag in nu för? För att jag har inte alls några höga förväntningar på kvartalet som kommer. Alltså Q2 är en icke-fråga, för att alla analytiker är helt överens om att det inte kommer att vara kioskvältarkvartal. Det är inte i Q2 det har hänt någonting. Kommer troligtvis att vara bättre omsättning i Q3, Q4. Q1 var svag. Sekventiellt sämre än Q4, och vilket i sin tur då, har troligtvis gjort att marknaden ställer sig lite mer tveksamma. Vad beror det på? Är det så att den här marknadstillväxten i Europa har avmattats på grund av någonting kopplat till den här CESAR-studien eller så vidare? Men det finns bra förklaringar till att försäljningen i år hittills inte har dragit iväg, så vilket egentligen beror på beläggningen på IVA-kliniker där man använder det här. Samtidigt som penetreringen på marknaden då kanske har gått lite långsamt för de nya marknader som man vill ta.
Så att man ska inte dra för stora växlar av, tror jag, försäljningen varken i Q1 eller Q2. Den borde öka Q3. Man fortsätter att penetrera marknaden i Europa. Den stora frågan är ju då, räcker kapitalet fram till ett FDA-godkännande? Får man ett FDA-godkännande? Och vilken värdering är det värt att chansa sig in i det här bolaget? Och då kommer vi till den sista anledningen till att jag faktiskt har valt att trycka köp. Låt oss titta på värderingen av bolaget. Och då ska vi givetvis titta på mitt bubbeldiagram. Du som har följt vet vid det här laget att det här är en del av min investeringsmodell för riskjusterad avkastning, där jag följer rörelseresultatet över tid för att se om ett bolag potentiellt är undervärderat, övervärderat och om de flyttar sitt rörelseresultat. Sedana är jätteintressant ur den aspekten att man har varit väldigt högt värderat historiskt. Gå tillbaka till 2023. Man hade en värdering på runt 2,3 miljarder och sen har värderingen bara sjunkit. Och det är i takt med att man har förbrukat kassan och i takt med att man har haft förskjutning och förseningar i de här kliniska studierna och programmen. Det har ju tagit väldigt lång tid att komma till den punkten man är nu. Så marknadens tålamod har ju då sjunkit. Sen kan man ju se vad som händer då från 2024 när vi ändå hade en värdering på över 1,8-1,9 miljarder. I samband med Caesar-studien så var vi nere på 800 miljoner. Det var ju en enormt stor skillnad i värdering av bolaget då från 2024 till Caesar-krisen i Q1 2025. Och sen har ju bolaget fortsatt växa i Europa. Man har flyttat sitt rörelseresultat åt höger. Jag gillar ju den här bubblan. Bollen ska ju röra sig åt höger. Nu har ju bolaget varit i hypezonen. Jag kallar det här rosa området, när det är högt värderat och inte rör sig åt höger, så är det mycket hype. Då ska man vara försiktig. Även här har vi rört oss åt höger, men fortfarande så har vi fallit som en sten. Men det som är intressant är att när Caesar-krisen inträffade, då fick vi ju i mina ögon någon typ av bottenindikation. Så här, hur lågt kommer marknaden någonsin att värdera ett bolag i kris som ändå har en någorlunda potential att fortsätta att tjäna pengar? Och då bottnade vi någonstans på de här 800 miljonerna i bolagsvärde. Och vad har hänt nu? Ja, nu har vi varit nere på 8 kronor här under en kort period. Så då tyckte väl jag att det var lämpligt att om Caesar-krisen var definierande utifrån risken och vi sedan dess dessutom har flyttat oss ur ett rörelseresultat åt höger, det vill säga att Europa fortsätter penetreras och att vi nu ska skicka in den här ansökan med studier som har gått relativt bra i USA och med stor sannolikhet då att vi skulle få det här godkännandet, då investerar jag med teorin om att man får det här godkännandet och att vi utifrån det skulle vara undervärderade nu. Och då kan man också titta på vad uppdragsanalytiker och analyshus säger. I det här fallet så har vi Pareto och SC-banken som bevakar och de har en riktkurs runt 17-18 kronor när jag tittade in på det senast. Och det skulle ju innebära att vi också har en potentiellt stor uppsida i det här. Så mitt spekulativa återköp hamnade runt 8-15 kronor. Och den kommer jag sitta med tills vi får besked om det här FDA-godkännandet som kan vara nästa år någonstans. Så jag bryr mig inte jättemycket om Q2 i sig. Jag bryr mig om att vara investerad i en ingångspunkt som jag tycker är relevant för att spekulera i att FDA-godkännandet blir av och att utifrån det så får vi en kursreaktion som är positiv. Men då finns det en sak till att vara vaksam på. Kommer kassan att räcka? Så titta på det då innan vi stänger den här diskussionen. Titta här bakom mig. De gula staplarna är bolagets kassa. Det här bolaget har haft över 800 miljoner i kassan vid en tidpunkt. Ganska clever att ta in kapital på en relativt hög kurs. Utifrån hur marknaden sett ut sedan dess så har vi ju inte drabbats av tuffa utspädningar för aktieägarna på det sättet som många andra bolag har råkat ut för. Fantastiskt att ta in så mycket kapital i det läget för att genomföra de här studierna under alla år. Men vi ser också att det här kapitalet har ju givetvis förbrukats. Så från 800 miljoner här när den gula stapeln var som högst till att vi har 80 miljoner kvar så räcker pengarna. Ja, låt oss titta på vad bolaget sa efter Q1. Kan man lita på det? Men vad står det här? Jo, det står att man har tillräckligt med medel för att finansiera sig fram till ett USA-godkännande. Litar man på det, då känns det ju som att vi har en bra risk-reward utifrån kursen, utifrån ett troligt godkännande och utifrån att kassan då kommer räcka. Men åter, allt kan hända, så var försiktig. Ja, det förklarar varför jag är tillbaka. En del till att jag är tillbaka kan också vara så att man har bevakat ett bolag i så många år och så har man tagit ett beslut att det här kommer inte gå vägen och det finns andra alternativa investeringar.
så är det ju när bolagsvärdet går ner så pass mycket, om man har en riskprofil som jag har, alltså gillar hög risk, då är det svårt att låta bli att vara med på chansningen här i att det här skulle gå vägen. Så jag har köpt nu och sen stoppar jag undan de här aktierna och glömmer dem, och så väntar jag bara ut det här efter jag-godkännandet. Det är min tanke och strategi. Men det här ska vara pengar som jag har råd att förlora, och det skulle göra ont att inte vara med när man har varit med så länge, så att säga. Så jag tänker också. Är du intresserad så titta in på hemsidan, läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen. Som gör att jag nu har kunnat gå från det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!